Svensk Näringslivs ordförande Leif Östling orsakade medial storm efter att SVT:s Uppdrag granskning konfronterat honom om hans skatteplanering. Diskussionen lämnade ganska snabbt Östlings egen ekonomi och kom istället att handla mer om Östlings kommentarer om det svenska skattesystemet. Betalar man in 20-30 miljoner per år? Vad fan får jag för pengarna? Får du inget för pengarna, menar du? Inte mycket. Va? Nej. Idag gav Östling oväntat besked om att han lämnar sitt uppdrag som Svensk Näringslivs ordförande. Han har avböjt intervjuer, men i den skriftliga motiveringen nämner Östling bland annat att han inte vill att hans egen person kommer i vägen när Svensk Näringsliv ska diskutera skattefrågor. Och de flesta tolkar det som att det är Östlings egen mun som fällt honom. Hur saker och ting tas emot blir väldigt viktigt. Alltså om du har ett budskap som du vill ha fram så gäller det att paketera det och säga det på ett sätt som fungerar väl. Svensk Näringsliv ska nu blixtrekrytera en ny ordförande. Tittar man på tidigare företrädare har ofta varit personer med ett gediget förflutet i näringslivet. Det är klart att en person som vi inte känner till kanske skulle kunna göra det väldigt bra. Men idag, i dagens medielandskap, så är det ju en väldig fördel om man redan har en igenkännande faktor har stor betydelse. Så om man är igenkänd, redan är ett namn, så är det klart att det är mycket lättare att komma ut och bli en röst.